Tyvärr, Livia. Vi måste låta dig gå. Mm. Kan vi inte bara vara vänner istället? Har du fått sparken? Pappa, Blond är helt kall och stel. Jag tror ni dör. Det gör inget. Det spelar ingen roll. Du förstår, Olivia. När jag var i din ålder så dog min far. Det var hemskt. Och jag grät floder. Ungefär som med din kanin. Men det ordnade sig. Du förstår, min far lämnade efter sig riktigt, riktigt mycket pengar. Pengar är medicin, Livia. Så länge du har pengar så är du lycklig. Så länge du har riktigt, riktigt mycket pengar. Fattig och ensam. Snett. Nej, nu ger jag fan i allt och gör på pappas sätt. Varje människa är en ö. Sköt dig själv och skit i andra. Ja, hej.
Ursäkta om jag stör. Jag kommer från hemtjänsten. Jaha, så då man skickar en ny idag igen. Ja, jag sätter aldrig fingeravtryck på hemtjänsten. Och sen min man dog så orkar jag inte med sådana där grossysslor. Det är så svårt att få tiden att räcka till. I dessa dagar har man inte förtroende för någonting. Vare sig vården eller bankerna. Så jag sköter ju allting hemifrån, ja. Jag menar, varför ska mina pengar gå till vd:er och styrelsebonusar? Det var ju skillnad när min man var styrelseledamot, för då stannade ju pengarna inom familjen, om du förstår vad jag menar. Ja, men vad gör du för någonting? Lägg på ett kol. Ja, precis. Men då har du alltså pengarna här hemma. Ja, du vet vad man säger, att det är ett hem, inte ett hem, utan riktigt mycket pengar. Du vet, vi skulle kunna gå och hämta dina pengar, så kan vi ta dem till en riktigt bra bank som jag vet om efter. Nu ska vi fika. Om man hade frågat en grek i det antika Grekland vad det är för färg på himlen, så hade han svarat brons. Jag förstår inte varför. Brons. Från hemtjänsten. Jag köpte vinerbröd till oss. Edith! Ja, alltså det här du är. Ja, jag går ner så länge så kan vi fika när du har vaknat. Mm? Men jag ville ju bara bli lycklig. Mm, det tror jag säkert. Och du tänkte att du skulle bli det genom att stjäla från en försvarslös gammal senil dam. Men pappa, han sa alltid att... Oh, pappa. Livia, du måste förstå att om du lyckan vill nå, i sedlar och guldmynt, menlösa ting som du inte kan lita på. Livia, du behöver en vän. Lita aldrig på rika män. Ett plus på ett konto är statistik. Det är kärlek som gör människan rik. Tänk på Blondie som du hade kär. Ett bevis på att kärleken tär. Hon blev klämd i din famn. Vi kan köpa en ny som du är. Livia, din far var nazist. Jo, det var han ju visst. Han finns i register i Säpos arkiv. Så glöm vad han sa, lev ett kärleksfullt liv. Om du äkta lycka vill ha, är det bättre att ge än att ta.
Denna kvinna är sårbar och sjuk. Var du ödmjuk och ge en peruk. När jag rättar det som jag gjort fel, känns det äntligen som jag blir hel. Och när du ser på mig, får du hela min kropp ur balans. Och vi ger alla människor en chans. Så när du pengar till bussen, eller? Nej. Jag har ju gett bort alltihop. Du sa att pengar inte betyder någonting. Jo, jo. Hur ska vi göra nu då? Nej, jag vet inte. Är du säker? Visst. Varför inte? Hennes bankmiljon är ju på sätt och vis stulna från början ändå, så.